Smittspridningen av covid-19-viruset ökar och i Sverige och alla andra drabbade länder så ökar restriktionerna för att få ner smittspridningen. Är det rätt åtgärder som vidtas just nu? Mats Kindvall, chefekonom på Teknikföretagen. Det är svårt att säga, men jag är inte alls säker på att det görs rätt saker. Därför att de ekonomiska skadeverkningarna och kostnaderna av nedstängningar av samhällen riskerar att bli enorma. Vi såg prov på det i våras när man stängde ner världsekonomin och svensk ekonomi upplevde en historisk nedgång. Det kanske inte behöver bli lika allvarligt den här gången. Men det är nog ingen tvekan om att de nya restriktioner som har vidtagits kommer att skicka ner Sverige och stora delar av Europa i en ny ekonomisk nedgång. Så man måste inse att det finns en målkonflikt och man måste ställa de ekonomiska effekterna mot eventuella viruseffekter och minskad smittspridning. Gör man rätt avvägning mellan åtgärderna att stoppa viruset och kontra de skadeverkningar på ekonomin som blir konsekvensen av restriktionerna? Det är svårt att säga, men jag tycker det som saknas i debatten det är att ett perspektiv som är bredare än just fokus på virusspridningen. Vi såg i våras hur de omfattande nedstängningarna i Sverige och framförallt på utlandet där man helt och hållet stängde ner samhällena skapade den djupaste ekonomiska nedgången sedan depressionen på 30-talet. Det är den typen av målkonflikter som måste vägas av. Och då kan vi inte bara ha det medicinska eller epidemiologiska perspektivet. Kan man säga någonting om de länder som vi tog väldigt kraftiga åtgärder i våras? Till exempel Spanien, Italien och England kanske också. Och de tar ganska kraftiga åtgärder nu igen. Känns det självklart att man ska göra på det viset? Nej, alltså, dels kan man ju tycka utifrån en amatörs perspektiv att de länder som stängde ner sina samhällen i vintras eller våras för att få bukt med virusspridningen, de får stänga ner igen. Det vill säga man lyckades inte utrota virus från sina samhällen. De stänger ner en gång till. Och det var ju de samhällena som drabbades hårdast av de ekonomiska nedgångarna. Så att nu har man inte riktigt tagit i lika hårt som då. Man har inte stängt skolor och arbetsplatser i samma utsträckning. Men det verkar inte som att det var en lyckad strategi under våren. Och jag är tveksam till att det kommer att visa sig vara en lyckad strategi den här gången heller. Går det att göra någon bedömning nu om när är faran över? När kan vi lätta på allting igen? Nej, det kan man inte göra. Så det finns ju ett antal olika vägar man kan se framför sig. Det ena är att man får en snabb och omfattande vaccinering. Och att man på det sättet får ner smittspridningen och att politikerna känner sig trygga i att ta bort restriktionerna. Det andra är ju att det visar sig att virusspridningen lägger sig spontant. Eller det tredje möjligtvis att det visar sig att skadeverkningarna, sjukdomsfallen, dödsfallen inte alls blir lika frekventa den här gången trots att virusspridningen grasserar vilt. Men jag ser just nu ingenting som tyder på att vi kommer få en snabb avveckling av restriktionerna. De här målkonflikterna, de är ju svåra att döma av. Vem har rätt? Och så här. Hur ser du på det? Hur ska man förhålla sig till de här målkonflikterna? Ja, för det första måste man acceptera och erkänna att de finns. Det vill säga vi måste få in fler debattörer med andra perspektiv när man diskuterar vilka åtgärder man ska ta till mot virusspridningen. Vi har exempelvis Trafikverket i Sverige som gör kalkyler. Det kan tyckas vara cyniskt. Kalkyler, vad är ett människoliv värt? Vi ska inte stirra oss blinda på dem, men där har man åtminstone erkänt och insett att det finns en målkonflikt och det är stora ekonomiska kostnader förknippat med det här. Både många läkare faktiskt och även en del ekonomer som Lars Jonung och andra har ju ändå varit ute nu och sagt att det finns väldigt stora kostnader med den här nedstängningen och vi måste tänka på det också. Vad vill du lägga till den debatten? Jag skulle bara hålla med och jag tycker det är väldigt bra att Lars Jonung nu vågar ge sig in i debatten. Kerstin Hessius, första AP-fondens ordförande, vd, gjorde det redan i våras. Och jag tycker det är viktigt att de perspektiven kommer fram. Jag skulle också vilja att politiker och beslutsfattare i allmänhet erkänner och den här målkonflikten och tar upp den i debatten så att vi kan få ett bredare perspektiv. Tack Mats.